chance. So ito guys, ang mami nyo. Nagbabiyahe kami guys. Punta kami kina Melanie. Ayan, magyayaya na naman guys ang lula. So ito mga lalang, pagdating namin kina Melanie, ito na naman ang nadatnan ko dito. Ayan, nag-gymnastic na naman siya. Jag ska göra det, jag kommer börja sönder med ryggen. Vem som har lärt dig så där, gumman? Vem som har lärt dig så? Nej, vad duktig du, Melanie. So ayan mga lalang, tinatanong ko siya dito kung tinuruan ba siya o mayroong nagturo sa kanya. At sabi naman niya na wala daw. Volvo V40 2012 till 2016, det måste vara det planet. 508. Ayan guys, nandito rin sila Larimar, yung pangalawa kong anak, na instead na kasi ang plano dati sa una ay magkikita na kami ngayong araw. Na iba kasi guys ang plano, so instead na pupunta sila ng sala, dito na rin sila pumunta kina Lanike. Kasi mas malapit sila dito kina Lanike. Biyahin na pag binahe nila ay 10 minutes lang. The next day. So ayan mga lalab, breakfast time. Dito kasi kami natulog kina Lanike at Melanie. Jag kommer cykla dig, mormor. Ja, det gör mycket det där faktiskt. Vad lyxigt. Si Lanike mga lalab, maswerte din sa asawa niya. Para din itong ako. Walang ginagawa sa bahay. Tagaluto niya guys ang asawa niya. Ayan mga lalab, nagreklamo si Melanie dahil gusto niya guys na ang katabi niya sa pagkain ay ang lola niya. Saan po yung go? Men då har inte öppnat. Då öppnar inte det. Jag skulle bara öppna stilen. Pasensya na mga lalab, at hindi nyo guys naintindihan yung pinag-usapan namin. Nakakapagod din guys mag-translate. Jag kommer kaffe. Förut när vi var innan jag gifte mig, jag tror nog bara jag kände det bordet som man vill ha där. Det har vi så många podcast också. Jag vet inte om ni har sett sådana typ av bord circle. And then en extra circle på mitten som man kan ha alla mat. Så man snurrar runt. Ja, så man snurrar runt i det. Ja, precis. Det har vi sådana bord i matskrivet. Vill du ha något småka? Ja, tack. Ja, det kan här. Det är ingen svårt. Och så finns det ägg och äggkocklar. So, ayan mga lalab, inaayusan ni Lanike si Melanie dahil may pasok si Melanie ngayon sa gymnastic niya. Det är mormors... Ja, det är precis. Det är den där som jag har tagit bort. Det är mormors barnbarn, Melanie. Det ska bli jätteroligt om vi ska kul i Filippinerna. Ja. Jag som inte har varit där. Ditt morbror är flicka, hon är lite gnillig hela tiden. Ja, är det morfar som... Nej, kanske det var morfar bara för att hon har fått...
Hon har fått... satt inbaka fläta så att frisyren håller sig efter att du har varit på gymnastiken. Annars kommer du se tomt ut på dopet sen. Jo, det är för att du ska till dopet också, gumman. Direkt efter? Direkt efter, eller? Oj. Hämtar upp mig från... Ska du använda den där korta kring? Ja, men kanske det behövs lite sträcka till. Ja, jag kan skriva det. Det är så att jag kommer till Melanie till gymnastiken så fixar jag mig där. Ja, så det är inte du som ska köra henne.